diskar du med vanligt diskmedel. Stopp! Aldrig mer! Nu kanske ni undrar vad det är för skumtyp som sitter här. Det är inte Alfons. Det är inte Matgeek. Nej, det här är kompis. I egen hög person. Helt enkelt tänkte prata lite om kanalen, hur jag började. Ge en liten inblick i hur This Great Mind kom på kanalen. Visa lite om hur det började, hur jag blev kändis. Så det hela började den 7 juni året 2013. Jag la ut den första videon samma dag som kontot skapades. Och det var den här videon. Han är en hemlig kompis. Quality content redan från början. Helt enkelt hade jag bara tagit ett klipp från ett Alfons avsnitt som jag tyckte lät kul och la upp det. Jag vet inte riktigt varför. Första riktiga parodin-videon jag gjorde på kanalen, den kom ut den 22 juni året 2013. Det var en parodi på Miss Lisibell. Här är ett smakprov. Och sen så har jag fått massa skal av er, seriöst. Det är ett kors, en sån här plugg. Den här videon är asdålig. Ingen borde titta på den. Det var på den tiden då jag använde mig av Movie Maker. Som många utav er kanske vet så är Movie Maker inte särskilt bra. Använd Premiere eller Sony Vegas. Annars är ni skräp och ni kan lika gärna bara ta bort era kanal. För era videos kommer suga. Efter det så fortsatte jag göra några korta, knasiga Alfons-klipp. Nej. Och den första ordentliga, långa Alfons-videon som jag skulle säga, Alfons slog en liten tallrik och några små killar. Den kom ut den 2 februari 2014. Han slog en liten kille. Boll! Loll! Loll! Han grina och grina. Men det är ganska många som har sett den. Och den videon gjorde jag tre delar av. En av dem togs bort från YouTube för att jag hade med en copyrightad låt i. Och sen senare la jag upp en ny version. Jag skulle nog säga att den då här som jag hade lärt mig att använda Sony Vegas helt okej. Och sen har det bara fortsatt på den banan. Jag gjorde ännu fler konstiga Alfons-videor. Jag gjorde Byggare Bob. Sen gjorde jag även något som de flesta inte har sett. Jag gjorde tre riktigt jävla dåliga låtar. Lindelov, vad luktar du? Lindelov, vad luktar du? Så länge sedan. Den misstänksamma kossan som sitter på en bål. Ja, de här låtarna gjorde vi då när gjorde alltså jag och Fofali och den andra som driver kanalen. De här låtarna gjorde vi när vi precis hade upptäckt appen Songify. Och vi tänkte typ, åh man kan göra egna låtar, fan vad roligt, haha. Det fanns liksom som typ så här färdiga spår som man kunde använda, så man började liksom inte göra musiken själv. Så kunde man bara sjunga över det, så blev det så här typ autotune och grejer. Sen vi gjorde några sådana låtar och sen så tyckte vi väl att de var kul eller någonting. Så gick vi runt i stan här, spelade in några skitdåliga musikvideor och bestämde oss för att släppa dem helt enkelt. Det här är väl första videon där man egentligen kan se mitt ansikte ungefär. Alltså för alla ni som är så jävla galna och vill se mitt ansikte, så kan ni se mitt ansikte för typ 4 år sedan i de här videorna.
Lite senare i kanalens utveckling så börjar vi mima om Edvard Blom. Ni vet alla vem det är, ni vet alla. En legend. Det hela började egentligen med en vis man sa en gång. Denna video som kom ut för ungefär 3 år sedan. Talk to the show if you want mountain low. För mig skulle jag nog säga att de bästa Alfons-videorna är Alfons hänger med Lolgan i Malmö, både del 1 och 2. En liten rolig grej med dem ju nu var att det var en... Ni alla vet vad reaction-videos är. Inte ens jag kunde komma undan dem. Det var en ung legend som gjorde 2 reaktionsvideor på de delarna. Sen hade jag gärna visat del 2 här om det inte vore för att... Del 2 togs bort av YouTube. Det kanske kommer upp och blir upload någon gång. Vem vet? Jag vet inte. Ni vet inte. Ingen vet egentligen vad som hände. Den här videon kanske inte är så jävla bra, men jag bara slängde ihop något lite snabbt för att testa det här nya formatet. Det kanske blir fler såna här videos. Vem vet? Vill ni höra mer? Lämna gärna en kommentar. Lämna kommentarer på fler idéer om jag har idéer till videos. Bara skriv. Ny snoffla kommer väl någon gång i år, jag vet inte fan. Ska prenumerera och dela och ge mig pengar och allt det där. Hej då. Okej, jag skojar bara. Det är inte jag som är kompis. Jag hör vi kompis på riktigt. Säg något kul. Hej. Säg något kul!